en av er ska vinna det här sista racet. Nu kör vi! Och jag vill inte det, utan jag har börjat sköta mig. Och nej. Du vet, ett race till och du åker in igen direkt. Men då, på grund av dottern, hon träffar en pojkvän som drar in henne i det här. Du ska varken köra bil eller någonting annat med min dotter. Då måste jag åka efter. Man kan väl säga att filmen handlar egentligen om en pappa och en dotter som ska försonas. Och mamman då? Ja, men hon verkar inte ha dugg intresserad. Jag stack utan dig! Gör aldrig så igen! Alltså gud vad spännande! Vilket gäng vi är! Ser man filmen så tror jag att man ser att det är pappan som kämpar och att mamman har en dålig agenda. Se på filmen. Let us know what you think.